Hejsan, jag heter Caspian och jag är en av medgrundarna till Edda Knowledge. Vi har jobbat på nu ett tag och den här videon ämnar att vara en introduktion till oss och vad vi gör. Allt började på Lunds universitet när jag gick en kurs i kognition och där blev vi ihopsatta i grupper slumpvis. Vår grupp fick i uppgift att utvärdera vanligt lärande till lärande i VR. Och för att testa detta gjorde vi en pilotstudie där en grupp fick göra ett Archimedes princip-experiment i verkligheten och den andra fick göra det i VR. Gruppen som gjorde det i VR presterade lite bättre på ett prov som de fick göra efteråt, vilket var väldigt spännande. Vi tror att det här beror på att man kan visualisera mer saker i VR än vad man kan göra i verkligheten. Här har vi vår Archimedes princip-labb och som ni ser står jag i ett ganska avskalat klassrum. Här i miljön finns en vanlig labbuppställning, men med vissa modifikationer. Som ni ser har vi objekt av många olika material, guld, plast och frigolit. Vi har även kraftbilar på de här objekten som visar hur gravitationen påverkar dem. Vi kan prova att sänka ner vårt guldklot i behållaren med vatten, så ser vi lyftkraften direkt på objektet. Eleverna får på det här sättet tillgång till mycket mer information som underlättar förståelsen för Archimedes princip. Vi kan prova att dra ner densiteten av vätskan till flytande väte och upp över flytande guld. Med en pedagogisk bas i variationsteori och förkroppsligat lärande ser vi till att eleverna går igenom labbarna på ett sätt som är vetenskapligt förankrat. Med hjälp av VR kan vi också visualisera sånt som helt enkelt inte går att visualisera i verkligheten. Här ser ni hur ett elektriskt fält kan visas i VR och hur eleverna får en tredimensionell förståelse för koncept som kanske annars bara visas på en whiteboard i bästa fall. Vi har utvecklat det här labbpaketet i samarbete med Hedda Andersson gymnasiet i Lund. De har bistått med support och input för att labbarna ska funka så bra som möjligt i ett klassrum. Tanken är att eleverna antingen jobbar parvis, 2 och 2, eller i större grupper. Laborationerna fungerar som ett komplement till den ordinarie utbildningen och ser till att eleverna får uppleva, interagera med och se allt det som annars vore helt omöjligt. Hur är det att uppleva rums- eller tidsdilatation? Det kan du få se om du provar VR. Så, varför fungerar VR så bra för undervisning? Jo, för det första så eliminerar VR alla distraktioner. Elever får möjlighet att fokusera och jobba på det som spelar roll. För det andra skapar det förkroppsligat lärande. Genom att interagera och röra saker i den tredimensionella miljön så underlättar det för elevernas lärande. För det tredje ger det eleverna en helt ny ingång till annars väldigt komplicerade fenomen. Många elever som tidigare har kämpat med fysik får en aha-upplevelse när de kan se och interagera med fenomenen. Våra laborationer är dessutom utvecklade för kollaborativt lärande, precis som traditionella laborationer. Eleverna kan arbeta i par eller i grupper, antingen i klassrum eller i VR-labb. Med en skollicens av Edda Fysik 1 så får ni tillgång till 6 stycken högkvalitativa fysiklabbar utvecklade tillsammans med erfarna lärare. Ni får tillgång till vår lärarportal som innehåller detaljerade labbinstruktioner och how-tos med VR. Och ni får tillgång till vårt skärmdelningsverktyg som fungerar på alla VR-headsets. Men viktigast av allt innehåll i Edda Fysik 1 är utvecklat i samarbete med lärare och har en stark förankring i den svenska läroplanen. Vi på Edda Knowledge har en gemensam vision och mål. Virtual Education, Real Understanding. Vi vill hjälpa dig att få din undervisning att bli mer engagerande, roligare och inspirerande för dina elever. Så tveka inte att höra av dig för att boka in ett demo. Det gör det enklast genom att gå in på vår hemsida edaknowledge.com. Du kan också skicka oss ett mail på hej@edaknowledge.com för att boka in ditt demo. Tack så mycket.